Hej och välkomna till del 82. Jag pratade igår om det kunde vara så att jag var någon form av risk för Sveriges säkerhet. Då kom jag på att jag fick en gång ett mejl den 15 november 2021. Jag började ju det här med att jag ville begrava min pappa i november 2020. Så det här är alltså ett år senare som jag får av misstag då det här mejlet skickade till mig. Och då vet ni att jag har pratat om att åklagarmyndigheten är uppdelad i olika kammare. Och det här är då en kammare som heter Riksenheten för säkerhetsmål. Riksenheten för säkerhetsmål kan vi titta på lite längre fram. De har alltså ansvar över alla mål som berör säkerhetspolisen, Säpo. Och det här är ju lite konstigt då, för jag får alltså av misstag då det här mejlet skickat till mig. Åtgärd? Frågetecken. Tidigare mejl från Åsa Myrberg finns i OM2021-1993, undertecknat Pernilla. Det betyder alltså att jag har då en egen mapp då på Riksenheten för säkerhetsmål. Och då tänker jag så här, kan man bli ett säkerhetsmål för att man ställer frågan, varför fick jag inte begrava min pappa? Det i sig är ju väldigt konstigt. Men ja, tydligen finns det då en egen mapp om mig då på Riksenheten för säkerhetsmål. Och då ser ni här att det här är då en kammare som lyder då under åklagarmyndigheten. Riksenhet för säkerhetsmål. Riksenheten för säkerhetsmål handlägger samtliga mål och ärenden som handläggs vid säkerhetspolisen. Och jag har då pratat med chefsåklagaren Per Lindqvist och jag har också pratat med vice chefsåklagare Hans Irman. Hans Irman var den som hade ansvar för terrordådet på Drottninggatan. Och Per Lindqvist, det sista samtalet jag hade med honom, då uppgav han att han fick inte prata med mig något mer. Och det är då Riksenheten för säkerhetsmål. Som jag berättat så börjar ju min research då för mina böcker i november år 2020 efter att jag hade sett dokumentären Estonia, fyndet som ändrar allt. Och nu har det gått 3 år och jag har lärt mig att läsa mellan raderna och jag har också förstått att jag måste läsa noggrannare vad som står på raderna. Jag börjar nu gå tillbaka till papperna som jag fick från början då, år 2021 och 2022, och titta vad står det egentligen som jag inte har förstått då innan jag har lärt mig att jag måste tolka allt som skrivs. Vi tittar på det här också då från Riksenheten för säkerhetsmål, det vill säga de som sköter säkerhetspolisens mål. Då har jag frågat om militärpolis har utrett någonting vad gäller Estonia-katastrofen. Och då svarar de så här. Vid Riksenheten för säkerhetsmål förvaras inga handlingar som rör passagerarfärjan Estonia. Idag tänker jag så här. Ja, det här är då kanske beviset att det svenska militära fartyget som jag tjatar om är inte passagerarfärjan Estonia. Utan det är något annat som är det svenska militära fartyget. Och jag tror då att det handlar om en svensk ubåt. I och med att jag hittade det här gamla mejlet då om den här passagerarfärjan. Då tänker jag så här, varför skriver de passagerarfärjan? De kunde ju bara skrivit MS Estonia utan något ord före. Är det för att visa att det finns inga handlingar som rör passagerarfärjan Estonia, men det kanske finns andra handlingar. Idag skriver jag då det här mejlet och det här är ju då 1 år senare faktiskt. Ja, det blir det. Och det här skickar jag då till Riksenheten för säkerhetsmål. Till Per Lindqvist och till Hans Irman, de som jag då har haft kontakt med under 1 års tid. Hej! Refererande till ert svar daterat den 22 augusti 2022 klockan 16.55 där Riksenheten för säkerhetsmål uppger att Riksenheten för säkerhetsmål inte förvarar några handlingar som rör passagerarfartyget Estonia.
Jag begär då som målsägare, tillika brottsoffer, att få ta del av alla handlingar gällande det svenska militära fartyg som berördes av händelsen i Östersjön kvällen, natten, den 27-28 september 1994 i samband med MS Estonias förlisning. Är det ett stort antal dokument kan jag själv komma in och hämta upp dem på plats. Stockholm 3 oktober 2023. Vänligen Åsa Myrberg. Och så tittar vi igen då på Säkerhetspolisen. Där det i Expressen den 27 oktober 1994 står att polisintendent Tore Forsberg vid Rikspolisstyrelsen bekräftar för Expressen att Säpo tagit tipsen på mycket stort allvar. Det gjordes enorma kontroller, så mycket som kunde göras, konstaterar polisintendent Tore Forsberg. Och då är det ju så här att polisintendent Tore Forsberg som jobbar vid Säkerhetspolisen, han ansvarar då för något som kallas kontraspionage inom Säpo. Och det är den mannen som jag pratat om tidigare som begravde Palmeutredningen i sitt potatisland. Så det är liksom samma människa här. Och enligt Lars Borgnäs, en journalist, så berättade han för mig att den här Tore Forsberg var ombord på dykplattformen när Rockwater dök efter olika dokument som de ville ta upp från Estonia. Bland annat den här attaché-portföljen som ni har talat om med han Voronens papper i. Så att någonting har ju då med Säkerhetspolisen att göra. Det förstår vi. Vi ska också säga vad Säkerhetspolisen skriver till mig. Det här har jag också pratat om tidigare. Det här med allmänna handlingar och inte allmänna handlingar. Och här skriver ju då Säpo så här. Jag har gjort det med gult. Och det här är skrivet då den 10 mars 2023. Det innebär att utgångspunkten enligt nämnda bestämmelser är att sekretess föreligger för uppgifter i Säkerhetspolisens underrättelseverksamhet. Och jag tänker att det som pågår handlar just om underrättelseverksamhet av olika former. Det här jag kallar kontrollerad opposition, det är ju ofta underrättelsemänniskor. Och som jag förstår så finns det otroligt mycket former av underrättelseverksamhet i Sverige. Det verkar nästan som varje myndighet har en egen underrättelseverksamhet. Jag trodde att vi hade Säkerhetspolisen och MUST, alltså militära underrättelsetjänst. Men det visar ju sig att FRA och alla möjliga myndigheter, de har sina, och Justitiedepartementet, de har ju sina egna underrättelsetjänster. Så det verkar vara en ganska stor omfattande verksamhet i Sverige som inte jag har förstått att vi hade faktiskt. I och med att jag igår pratade om det här operativa hjälpen som regeringen kan begära från militären och Försvarsmakten, så börjar jag tänka på det här igen då, med militära händelser. Sen 1990 utreder Statens haverikommission alla slags militära olyckor och tillbud. Försvarsmakten är säkerhetsmyndighet och tillsynsmyndighet. En händelse som har inträffat utomlands utreds om den berör ett svenskt militärt fartyg. Då tänker jag, vad är då militärpolis för något? Och vad har de med det här att göra? Jag höll ju på med det här för ett år sedan, men fick liksom aldrig någon konkret svar. Idag ringde jag till Försvarsmakten. Det var lika besvärligt att ringa till Försvarsmakten som det var till polisen. Inte riktigt lika besvärligt, för jag kom fram på en gång till växeln. Men att få tag i någon som man fick prata med, det tog tid. Men jag gav mig inte, och till slut fick jag prata med en officer som hette Rickard Bengtsson. Han var Försvarsmaktens militärpolischef. Och jag tänker så här, militärpolis har man ju inte hört talas om i Sverige. Inte jag i varje fall. Så vad gör de egentligen? Så vi tittar här, militärpolis. Så militärpolis är du polis i Försvarsmakten. Du arbetar med att förebygga, avslöja och utreda brott samt upprätthålla ordning och säkerhet. Den största skillnaden från en vanlig polis är att du bara arbetar med ärenden som rör Försvarsmakten. Och i och med detta då, att jag läste att
När det handlar om svenska militära fartyg så är det då Försvarsmakten som är säkerhetsmyndighet och tillsynsmyndighet. Det vill säga Statens haverikommission lyder då under Försvarsmakten. Det står vidare om att vara militärpolis. Även om arbetet till stor del är praktiskt krävs det mycket teoretisk utbildning för att du ska bli en bra militärpolis. Förutom kunskap som alla soldater måste ha utbildas du även i polisarbete och juridik. Utbildningen sker på Livgardet i Kungsängen. Du studerar till viss del samma saker som lärs ut på den civila polisutbildningen. Den juridiska delen av utbildningen läser du på polishögskolan. Så det betyder ju att militär polis och så att säga vanlig polis, det är lite samma sorts polis då. Fast den vanliga polisen lyder under polismyndigheten och militärpolisen lyder under Försvarsmakten. Och det som då jag tyckte var så intressant är ju det här med brottsutredningar. Där militär personal är misstänkt eller militärt material är inblandat. Och vi vet ju då att det är ett militärt materiel inblandat i Estonia-katastrofen i och med att det lyder under försvarssekretess och det handlar om en svenskt militärt fartyg. Och då står det vidare, om ett brott begåtts kommer du under ledning av åklagare att utreda vem som kan ha begått brottet. Du utreder också om det finns tillräckliga bevis för att väcka åtal. Men då är det här att det handlar alltså bara om brottsutredningar där militär personal är misstänkt eller militärt materiel inblandat. Vi vet att det är militärt materiel inblandat men vi vet inte om det är militär personal inblandad. Jag ringer då Rickard Bengtsson och det jag egentligen är intresserad av det är då att veta under vilken åklagarkammare lyder militärpolisen. Alltså säkerhetspolisen lyder då under riksenheten för säkerhetsmål. Jag får prata med Rickard Bengtsson, han är alltså chef över Försvarsmaktens militära polis. Man ser lite här, han är här till höger. Och då står det, pratade jag med honom och då uppgav han att de hade ingen speciell åklagarkammare. Utan det berodde på var begåttet hade begåtts och i vilken form, vilken typ av brott det var som var begått. Och då frågade jag om Estonia-katastrofen och då sa han så här, och det här är intressant. Det är ju så här att Statens haverikommission utreder orsaken till katastrofen. I det här fallet då, orsaken till katastrofen som gäller ett militärt fartyg som är inblandad i en händelse. Som hände då på Östersjön den 27-28 september 1994. Det är vad vi vet. Och vi har ju alltid trott att det är Estonia som är själva den svenska. Alltså det Sverige är berörda av. Idag antar jag att det är ubåten som är den svenska militära fartyget. Och då uppgav Rickard Bengtsson, precis som haverikommissionen uppger. Att så länge inte haverikommissionen hittar någonting, något brott som kan ha begåtts. Det vill säga de mörklägger nu idag och hittar på att det är Östersjöns botten som hoppade upp och slog hål i Estonia. I och med det så tror ju då haverikommissionen att stenarna på botten hoppade upp och anföll så att säga båten och då förliste den. Och i och med det så tror de inte att det är något brott som har begåtts. Alltså det här är så bedrövligt hur det går till. Så länge haverikommissionen kan hitta på att botten kastade sig upp och slog ner båten. Så är det ju inget brott. Utan då är det ju bergskedjan då som växte upp här nu. Så ni förstår ju hur patetiskt det här är. Och i och med att det inte då är något brott som har begåtts. Så kallar de aldrig in varken polisen. Säkerhetspolisen eller militärpolisen. Men nu vet vi ju att säkerhetspolisen har ju redan utrett det hela. Men frågan är då varför inte militärpolisen är inblandad. Och då tycker jag att det är konstigt i och med att det är någonting som har med någon frakt att göra eller liknande. Som antagligen tillhör Försvarsmakten. Men så förklarade då Rickard Bengtsson att de har inte blivit inkopplade
från Statens haverikommission i och med att Statens haverikommission inte tror att det är något brott som har begåtts. Efter samtalet med Rickard Bengtsson, han var väldigt trevlig på Försvarsmakten, så började jag googla på överstelöjtnant Rickard Bengtsson. Och då kommer det här upp, så att allting kommer liksom, allting hör ihop på något konstigt sätt. Och det här är då skrivet den 21 juni 2022. Förra sidan var första sidan. Och då står det så här. Under våren har all personal vid Försvarsmaktens militärpolisenhet tillsammans med några officerare ur 11:e militärpolisbataljonen och 13:e säkerhetsbataljonen genomfört en förundersökningsledarutbildning för poliser vid polisutbildningen på Umeå universitet. Även om inte Försvarsmakten själva bedriver förundersökningar så finns nu förutsättningar för ett ännu effektivare bedriva samarbete i vardagen med Åklagarmyndigheten och Polismyndigheten, säger överstelöjtnant Rickard Bengtsson, Försvarsmaktens militärpolis. Och det här är ju då väldigt konstigt. Alltså jag ringer till den här karen idag och frågar om under vilken kammare militärpolisen lyder. För jag tänker de kanske har egna åklagare inom Försvarsmakten. Det hade de inte. Och då när jag söker på den här mannen för att se vad han egentligen är. Jag kan ingenting om några bataljoner eller liknande och inte militärpolis heller. Men jag tycker det är intressant för vi har ju knappt hört talas om att vi har. Jag visste faktiskt inte det för ett år sedan. Att vi hade militärpolis. Jag har aldrig sett dem ute i samhället. Och då visar det sig nu att de har alltså utbildats då för att själva bedriva förundersökningar. Vilket jag tycker är intressant då när det gäller just Estonia-katastrofen. För handlar det om ett svenskt militärt fartyg och det handlar om en militär last. Och det kanske handlar om anställda inom militären. Då är det just militärpolisenheten som borde utreda brottet. Nu vill ju inte haverikommissionen låtsas om att det har begåtts något brott. Men i och med att det lyder under abolition så förstår vi alla att något brott har begåtts. Och det är ju så här att 1995 så pågick det en förundersökning om Estonia-katastrofen. Och det var då en mamma som hade anmält att hennes dotter blev mördad. Då är det alltså en förundersökning med brottsrubricering mord. Och det måste upp i domstol. Men det fick ju inte komma upp i domstol på grund av abolitionen. Så att man kan inte lägga ner en förundersökning som handlar om mord. Och låtsas att inte mord är ett allmänt åtal. Därav förstår jag då att det lyder under abolition. Men så det här var intressant att förstå att nu har då militärpolisen utbildats att bli förundersökningsledare. Så vi får se om jag får något svar från Riksenheten mot säkerhetsmål, om de har någon dokumentation som jag får ta del av vad gäller då det svenska militära fartyget. För jag tror alltså idag att det svenska militära fartyget inte är Estonia utan det är en svensk ubåt. Och då menar jag att har då den här svenska ubåten krockat med Estonia, då är ju inte det roligt. Då blir det ju, som jag brukar säga, självmål. Och det kanske man inte vill berätta om det är sån elände att man har krockat med Estonia, alltså genom en olycka och förorsakat då 1000 människors död. Jag vet inte, men det kanske är något sånt allting handlar om. Vet ni, när jag nu sitter här och går igenom min lilla film så förstår jag precis vad allting handlar om. Det handlar om ubåten. Allt handlar om ubåten. Tack för att ni lyssnade. Hej då.